Vet du vad målvakt är för någonting? Inte om du inte menar sport, så vet jag inte. Målvakt? Mm. Nej, fotbollsmålvakt heller. Ja. Men i andra sammanhang? Nej, faktiskt inte. När det gäller brottslighet? Nej, jag vet inte. Men ungdomar som kommer ut på sina första byggjobb löper allt större risk att bli just det. Målvakter som står med ansvaret när skattebrott, bokföringsbrott och bedrägerier uppdagas. Nu är det olyckligt, för nu är det mer och mer ungdomar. Alltså 18-22-åringar som, så att säga, ja, vi behöver ett namn till i den här styrelsen. Du får 40 000 om du sätter sin kråka här. Och så skriver de under och förstår inte hur viktig deras namnteckning är. Att de måste vara rädda om sin namnteckning. Och sen står ju de för bolaget. Och i Göteborg hade vi ju nu, ja, det var ju den stackars 21-åringen som fick åka i fängelse. Så nu har byggindustrierna börjat varna ungdomarna redan i skolan. Och jag har bild på den här killen som åkte dit till Göteborg och visar dem så att de verkligen ska förstå faran i att skriva under den här typen av handlingar. Vad skulle du säga om någon kom med sånt där papper till dig? Jag vet inte. Det skulle inte vara så bra om jag liksom... Men ibland kanske man inte vet att det är något sånt papper. Man bara liksom tror att det är någonting. Ja, men det är jättebra. Och sen är man lurad liksom och hamnar i skiten. Målvakter är ett måste för de som systematiskt använder företag som brottsverktyg. Och när Ekobrottsmyndigheten nyligen granskade vilka personer som används hittade de runt 400 personer. En hel del var ungdomar. Den här klassiska målvaktstypen som är en A-lagare från parkbänken, de förekommer alltjämt, men ungefär 2/3 är inte den här A-lagstypen. Om det är en person som inte har en historik som är känd i skattesammanhang eller i ekobrottssammanhang eller i missbrukarsammanhang, då blir det ju givetvis svårare för myndigheterna att identifiera en sån person. Om någon kom med ett papper till dig och sa skriv på här så får du 40 000. Skulle du göra det då? På plats. Skulle du? Ja. Men även om det innebar att du blev ansvarig för brottslighet och kanske blev dömd och fick fängelse? Man får ta risken. Menar du det på allvar? Ja, ja. För kanske 40 000 kronor? Ja. Känner du många som du tror skulle göra det? Jag tror alla skulle göra det. Alla? Varför då? Nej, de tänker snabba pengar också. Jag vet inte riktigt, men det är väl lätt att tro att man kan komma undan med det. Men det är kanske inte det smartaste att göra. Så om man ska ju sköta sig ordentligt så att allting blir korrekt gjort.